Kvällsföreställningen hämtar vi från Malmö Arena. Det är två av seriens allra formstarkaste lag som möts. Målfarliga Malmö. Och nu måste man sära på Pajoniemi och Sylvegård igen. Bara skåningar. Startar för Växjö. Det var väl en rätt rolig gest av Jörgen Jönsson. Silat till blickfältet. Där är bra spelat. Cooper! Och det är Kristoffer Forsberg som stoppar blickfält från att raka in 1-0. Åh, felspelat. Noah Östlund! Och så när framme och gör mål. Kiwi Halme skjuter direkt ett våldsamt skott av Rosdahl. Och 20 har man varit nu i anfallszonen. Nu marinerar man Växjö. Skott kommer, var i pucken? Den ligger hos Larmi och det är väl mål! Är det mål? Nej, det är inte mål. Det är nära mål. Larmi har pucken. Men där Malmö signalerar för mål. Men Larmi har den blockerad. Och det ska ringas på det här. För det är lite annorlunda formationer just nu i Malmö. Kiwi Halmes skridskoåkning. Det är bara att njuta för nu går det undan. Han gör det här och han skapar det här. Chansen ligger och pucken är fri. Men Larmi blockerar. Teemu Kiwi Halme. Den skridskoåkningen skojar man inte bort. Han tar sats i egen zon. Och sen accelererar han. Och det går undan. Som har gjort mål tidigare. I numerärt överläge skickar pucken. Och pucken går inte i mål. Utan Larmi är ju där. Och så är det rätt heta känslor. Frågan är om inte domarna kommer ta ytterligare en utvisning. Man spelar med fem forwards i den här uppställningen. Pajoniemi. Händemark. Åh, vad fint han får komma fram, Carl Persson, och göra mål igen. 1-0 Malmö. Här kommer Stjernborg. Stjernborg kommer han åt med backhanden. Retur ut i planen. Skott från blickfält. Jobbar för att ta sig in framför mål. Kommer skottet. Oh, det är en räddning där av Marmelin på Kossilas avslut. Ja, där fick Kossila skyttekungen. Carl Persson tar pucken. Persson in framför mål. Persson grever loss pucken till Pajoniemi. Inte skott från Quine. Istället från Kokanen som spelar. Och det är så